Så, vi ska förenkla det här uttrycket. Alla termer i första parentesen ska multipliceras med alla termer i andra parentesen. 3 gånger 2 det blir 6a upphöjt till 4b upphöjt till 2. Minus 3 gånger 3 det blir 9a upphöjt till 5. Minus 5 gånger 2 det blir 10b upphöjt till 5. Minus gånger minus, det blir minus 15ab upphöjt till Så Sådär, och så ser vi. Finns det någonting vi kan förenkla? Ja, vi har ju faktiskt eh, ingenting här. Så vi får helt enkelt bara göra sådär.